Hej hej på alla mina följare och fans, eller vad jag ska kalla det. Jag måste också bara påpeka igen att jag sa det bara ökar på mina followers, och det är så himla kul alltså. Jag har längtat efter det här liksom, att bara se ja, liksom hur det går uppåt liksom så. För det var ytterligare någon mer som gick in och prenumererade på min kanal igår. Så tack så jättemycket. Och ja, som ni ser så är jag ute och går. Och jag ska ner till kaninerna. Min väninna är inte hemma just nu. Så jag tänkte att jag, ja, jag ska gå ner och se så de har mat och allting och sånt. Jag ska även ge katterna lite mat och så också. Men jag tänkte ta lite också så här, i och med att det är lite nya tittare och så, eller följare på min kanal. Så tänkte jag bara säga då igen att, som ni vet då, så heter jag Linnea då. Och jag är 28 år gammal. Fyller år den 23 november. Så snart kommer jag vara 29. Min sambo då, som jag är tillsammans med, han är 29. Han blir 30 till sommaren. Jag tror det är juli. Jag kan inte riktigt datumen. Jag har inte riktigt gjort så här, kommit ihåg och sånt ännu med det. Men ja. Men jag ska klippa gräs här borta, så jag kommer inte höra så mycket. Men vi gör så här helt enkelt, att vi hörs när jag är hos kaninerna igen. Så häng med. Så, hej igen. Nu är jag snart hos kaninerna. Men jag tänkte ta upp en sak mer innan vi kommer till dem. För det var så här att igår när jag vaknade så såg jag att min väninna hade skickat till mig. På så här, på Facebook meddelande så att kaninerna hoppade över, och det kunde jag ha gjort för ett tag sedan att de skulle göra. Det var bara en tidsfråga, så att hon hämtade mig vid runt kanske 1-tiden eller vad klockan var, och sen så ja, fick vi fixa och röja, så vi satte ut dem i sin utebur som jag ska visa också, som vi har skaffat till dem, som inte jag har visat än. Ja, så vi fixade och så donade, så nu har de det mycket större. Så att gilla den här videon, så vet jag att det blev uppskattat till kaninerna, för jag tror de gillade det i alla fall. Men ja, ni får helt enkelt se lite hur de har fått det. Så vi hörs om en liten stund igen. Så har de fått det mycket större. Så lite mer glada kaniner än de var glada innan också, men ja. Finisar. Men jag ska helt enkelt in till dem. Utan att de sticker ut. Det här blir inte det lättaste. Vi får väl se hur det går. För jag måste komma åt maten och det. Vet ni vad? Jag ska se om jag kan sitta här så ni ser lite mer utifrån här istället. De vill väldigt gärna ut därifrån, men det ska de inte. Vad händer om jag sätter er här? Om det ska vara, kan vi säga. De vill inte riktigt stå här i gräset. Så. Jag vet inte hur mycket ni ser bara. Ni ser ju inte jättemycket. Kan jag inte påstå att ni gör. Men då gör vi så här istället, att jag återkommer när jag har gett dem mat och vatten när jag är inne hos dem. Så vi ses om en liten stund. Så där då har de fått mat, som det tog lite tid. För mig. Men nu har de fått mat.
alla tre äter för fullt. Men jag tänkte, har ni några andra så här frågor till mig? Eller ni vill att jag ska göra något speciellt på min kanal? Eller om ni vill att min sambo ska... Vet ni vad, sätter ner er här. Vänta lite, jag ska sätta ner er här faktiskt. Så blir det lite lättare för mig kanske. Om det går att sätta den här, vi säger, utan att den ramlar. Vi sätter den där. Så sätter vi den. Så får jag helt enkelt sitta här istället för er. Nu ser ni till kaninerna jättemycket, men jag får sitta här. Det blir den bästa vinkeln. Jag vet inte om det blir lite snett, men det är svårt att få det rakt. Så kanske. Jag sätter mig lite längre bort bara. Så. Nej, men som sagt, vill ni att jag ska göra något speciellt? Eller vill ni att min sambo jag ska göra något speciellt? Eller om ni bara vill se min sambo i någonting? Alltså, kom med förslag. Jag fick förslag igår att göra en sån här smoothie challenge som min sambo. Det kommer vi såklart att göra. När vi gör den får vi se. Det kan bli när som helt enkelt. Ni får helt enkelt hålla utkik på min kanal. Det blir när vi känner för att göra den, eller hur man ska säga. För jag är så här att jag, även om jag får förslag från er vad jag ska göra, så gör inte jag det direkt beroende på vad det handlar om. Utan jag gör det jag vill göra. Så att gillar ni inte det så är inte er kanalen någonting för er. Men jag hoppas att ni vill stanna kvar på min kanal. Och jag tar åt mig tipsen, jag kommer att göra det beroende på lite vad det handlar om. Men som sagt, vad jag gör den där... När jag och min sambo vill. Eller när jag vill. Så att ja. Men jag tänkte göra så här nu. Att jag tänkte filma kaninerna lite. Och så återkommer jag igen. Och sen ska jag gå hem. För jag och min sambo ska ut och gå med hunden sen också. Så att ja. Ni får se kaninerna lite grann helt enkelt. Keeps you warm in an unfamiliar place. I will be the guiding face, you know, waiting to take you home. Oh, through the fire we will go, underneath the sparks we glow. Take a chance, we don't have long. We'll be burning on and on. Sparks we glow, take a chance, we don't have long. We'll be burning on and on. Got the money in my pocket,
but I'm happy, so fuck it. Yo, I'm feeling so fine, I'll be drinking my wine, flying high like a rocket. I got you, you got me, you wanna join in, my drink is free. I got you, you got me, and we don't know where else to be. We got no problems to worry about. So fuck it. Yo, I'm feeling so fine, I'll be drinking my wine, flying high like a rocket. I got you, you got me, do you wanna join in, my drink is free. I got you, you got me, and we don't know where else to be. Jag sa nu att jag och Sheila säger hej då faktiskt. Så ska jag sitta här lite till och mysa med dem. Och sen ska jag ge hej. Jag vill också säga hej då. Så nu ska jag ge katterna lite mat sen med. Och så ska jag dra hemåt igen. Så får jag se om det blir någonting också när jag och min sambo ut och går. Och får se om jag filmar någonting. Men tumma upp den här videon. Om ni vill se videon med kaninerna. Så ses vi nästa. Hej då!